Sibylla Stoke i Forbo. Ja, men hejsan, hejsan. Jag hade tänkt mig 90 gram med bröd. Ska du ha hel meny eller bara i brödet där? Det är bara i brödet. Ja. Vi har ju den extra pris nu med räksallad på också om du vill ha det. Ja, det hade varit trevligt. Ja, det var inte fel. Nej, precis. Jag lägger på en så kan vi väl ta det när du kommer annars. Men jag funderar tills vidare så jag hör om. Jag lägger på en. Nej, jag måste fundera färdigt först bara. Jag ringer igen. Ja, okej. Tack, hej. Det går bra. Hej. 49. Hejsan. Mitt namn är Janne Karlsson. Jag hade tänkt mig en 150 gram med bröd. 150 med bröd? Det hade jag tänkt mig. Mm. Sen funderar jag på ost på den. Ja. Vad har man mer på? Sallad, dressing, gurka, lök, ost. Det kan jag tänka mig i så fall, ja. Mm. Och, det hade absolut varit. Kanon, hörru du. Men jag funderar en stund så hör jag om det blir så här då. Tack ska du ha. Vill du ha en sån? Nej, jag vet inte än. Jag var tvungen att bara fundera lite här. Jag skulle bolla lite med dig, tänkte jag. Men sen så... vänta lite bara. Jag fick något skit i halsen. Vänta. Åh, förlåt mig. Det är något skit. Jag har problem med min hals. Men du... jag tar med min fru och så dyker vi in till er. Ja, vi åker in, Janne. Vi kommer in. Har du kebab? Frågan om har kebab. Har du kebab, undrar min fru? Kebab, ja. Bra, vi kommer in. Ja. Tack ska du ha. Mm. Hej då. Till Sibylla. Ja, hejsan. Jag heter Jonas. Jag ska beställa ett par burgare, tänkte jag där. Har ni flera? Ja. Har ni 90, 150 och 200? Eller vad har ni? Ja. Okej, vad är toppen? Är det 200? Vad sa du? Vad är toppen? Alltså vad är max? Är det 200 gram? Eller vad är... 200 i max. Ja, men om man säger, vi är ju tre stycken då som ska äta. Så, och då, två av dem är rätt så stora. Så de ska nog ha 200. Man själv nöjer med 150 i sådana fall. Alltså. Vad har ni för tillbehör på burgarna? Vad är det på? Vad kan man få på burgarna? Är det dressing och lök och grejer? Dressing, lök, sallad och gurka. Ja, okej. Okay. Det är allting ni har alltså. Ni... Och sen kan du få ost och bacon om du vill ha. Kostar det extra då eller? Ja, det är det. Ja. Vi kör 150 till mig då. Och sen tar du allting till då. Ja. Och sen tar vi två stycken 200 grammar då. Så kör du väl... Hela minen då också. Fan, den ena av dem är, säger han tål inte lök. Så skit i löken på den ena av de två. Ja, men hela milen på dem. Vad innebär det? Alltså pommes för det. Ja, just det. Och en skulle så. Vara utan lök. Ja, du kan skita i pommesen alltså till mig. Eller alltså skita på pommes, inte, det beror inte bokstavligt utan du struntar i pommesen, alltså det är så att säga. Ja. Men jag, vi gör så här förresten, för att nu är det så här att de här killarna har inte kommit än. Det bästa är egentligen, de vill jag skulle förbeställa, men jag skiter i det där, utan jag ringer tillbaka till er om 5 minuter. Okej. Okay. Ja, ha en trevlig kväll tills vidare. Ja, tack.